Hallå, välkomna. Nytt spel på gång igen. Jag ska låsa upp dörrar, tror jag. Så chill. Rotate. Rotera den för. Hitta olika lösningar. Okej. Sen då. Hook. Ska hooka. Kan du se hela skiten? Skämtar du med mig? Jesus Christ. Det är inte lätt. Det ska vara lätt. Jag ska fånga fyra grejer, eller? Det är någonting där bakom också. Nu då? Ska jag nu då? Då. Look around on your own, okay? Plocka andra kanske? Nej. Okej, okay, jag ska dra snöret, okej. Okay. Ja, jag fick ner den. Okej, okay, jävlar. Jävla tänkarspel, kul. Kanske. Lycka, titta, nyckel. Yes. Är det någon mer skit? Jag har inte kollat in den brevlådan, inte kollat. Kan man dra den här eller? DMA. Follow me. Följa katten. Finns det en katt eller? Det är bara första dörren liksom. Ja, finns det en katt eller? Zooma in. Där. Kan man rycka kanske? Vad är det nu då? Okej. Ny dörr. Titta, här ska man lägga grejer säkert. Det här är en game. Dörr. Jag lägger den där eller? Är det som är tanken eller? Plocka upp den. Okej. Vi ska veta hur det kommer in i dörren. Ja, ah, titta, nu kan jag göra en mer grej där. Ah, visste jag att den skulle passa där? Jävlar, nu händer det grejer. Dra den här då, dra ingenting. Vad ska jag in här då? Kan jag snurra på den här? Ja, ah, dörrnyckeln. Den här kan jag ska ha här. Klicka på knappen, eller? Ah, vänta, jag ska ha de här så. Jag kan vrida den här. Kom in nu eller? Kom in i dörren! Kan jag lägga katten också? Ska vi leta efter? Okej, ska följa katten. Okej, nu jävlar, nu kör vi. Kul. Kanske. Jag tänkte att det skulle vara flera stycken som kan hjälpa till här. Men det verkar som att det inte är så många som tittar just nu. Jag får köra själv. Ni får titta efteråt. Okej. Du tog den färdig. Tjenare Pushkin. Tjena. Ja. Vad är det där? Jag pratar med mig själv i spelet. Ja.
Jag hade sönder någonting, fast den vägen. Vad sa du? Jag hade sönder någonting, jag vet inte var det går vägen riktigt. Jag har ingenting här. Okej. Passa här. Fick något nytt skit. Okej. Svår att hitta den jäveln. Jag försöker lösa problemet här. Det är svårt tydligen. Vad ska du lösa? Försöker komma in i dörr. Bara dra den där till igen. Ja. Det där med, det är det man ska göra här till. Det var där då. Thank you.
klara det här själva utan hit hjälp. Det är svårt. Snurra på honom, han känns som skön. Hallå? Hitta en ny dörr nu. Lycka upp det här, här är något skit. Jag ser som det står då. Står det där? Står det så? Jag ska också på den här sidan. Här. Den här då. Det är den. Odyssey. Och så här också då.
Nej, det gör inte. Den gröna hit. Och grön på samma ställe. Fan, helvete. Fan, så långt är det. Ja, nu ser det fan bra ut för mig. Jävlar. Jävla flyt. Jaha, nu då? Är jag klar nu? Jag är fan klar. Kom fan in i dörren. Ja, jag var förbörjat. Prova att köra lite senare igen. Man får komma två världar. Alltid något.